Ja, och kan du visa mig hur V40 funkar eller? Det kan jag göra. Vi börjar att trycka på startknappen där för att starta igång fläkten. För att få ett undertryck här inne. Sen öppnar vi luckan. Och sedan börjar vi med att lägga ett lager med ved i botten. Vi kan bara lägga en var sidan i kanterna. Då kan man lägga lite mindre på mitten. Där eldbädden kommer att bli. Nu drar vi lite papper. När vi har lagt ett lager ved i botten. Drar vi lite papper. Och sen skruvar jag upp den. Vi kan kalla det för stubin. Kan vi göra några sådana. Så, och när det är gjort så är det bara att fylla pannan upp. Tända upp. Och pussla in bitarna efterhand. Så man får plats med så mycket som möjligt. För att bara behöva göra ett tillägg. För att ackumulera cirka 2000 liter vatten. Man bör ha pappret i framkant så man kan komma åt och tända eld på den för sen. Det döljs allt pappret sedan av all ved som finns in här. Detta fyller man ja, nästan som ett pusselbit, man pusslar i bitarna. För att inte det ska behöva vara några större fickor för att få i så mycket ved som möjligt att tänka om. Så. Bara fylla upp här. Och så är pannan fylld ända upp till bredden. Och efter detta nu, då känner vi så vi har pappersbiten uppstickarna precis bakom storskanten på luckan. Tänder vi en sticka. Och sätter eld på pappret. Och ser så det börjar brinna. Ingen rök in i pannrummet tack vare att ett bypassschakt tar bort all rök. Så ser vi att lagen har tagit sig. Och bara slå igen luckan. Och nu kan man bara stå och titta här. När uppförvärdet kommer till att sjunka. När pannan börjar ta sig riktigt. Thank you.
Ja, vi gör en lucköppning också för att visa hur schaktet suger bort röken för att inte behöva rökfylla pannrummet när man öppnar luckan. Så vi tar handtaget som är dolt bakom plasten här, öppna och visar att ingen rök kommer ut i pannrummet utan sugs upp utav schaktet här. Röken kommer och går runt och sugs in direkt. Inget rökfyllt pannrum. Nu ser man, vi kan ha den öppen en stund så ser man riktigt hur långt röken klättrar runt taket på eldstånden och sen kommer in i schaktet. Det så kallade bypass-schaktet. Och sen är det bara att slå igen luckan? Jajamän. Och luckstängningen, den är som på bildörrar numera. Det är inga handtag att vrida ner utan när man bara tar och trycker till den så är det stängt.